Hej! Välkomna ut igen till skogen. Idag ska vi prata om utrustning. Lite om den utrustningen som jag använder och varför jag tycker den är bra. Och vandring, det är ju som vilken annan aktivitet som helst. Det blir roligare med bra utrustning. Men vad som menas med bra utrustning, det är delvis upp till en själv att bestämma, men också till objektiva fakta som komforttemperaturen på en sovsäck eller isoleringsförmågan på ett liggunderlag. För många är det väldigt enkelt att hamna i ett slags tunnelseende där vikten spelar väldigt mycket roll. Men det finns ju flera andra parametrar att ta hänsyn till. Jag var förut väldigt viktfixerad och vägde väldigt många av mina saker. Men har kommit till insikten att det spelar liksom ingen roll. Ta med det som behövs och ta med det du vill ha. Ta med lite extra snacks eller som jag, en stol att sitta ner i. Man måste få njuta lite också. Så jag tänkte vi börjar med ryggsäcken då. Det här är en Osprey Ether 85 Plus. Och den är gjord för att bära tungt. Den har väldigt skönt bärsystem och väldigt många funktioner som att man kan öppna upp här fram, göra om topplocket till en dagsryggsäck. Och den är ju inte ultralätt på något sätt, men den gör jobbet. Den kan bära tungt, den har många funktioner. Och den är väldigt skön. Det är för mig det viktigaste. Har man istället en ultralätt ryggsäck som kanske väger 1 kilo men som är inte lika skön att bära med alla gånger, då måste man nästan också ha ultralätt utrustning i övrigt för att kunna tillgodogöra sig den lägre vikten. Så det här tycker jag är en bra kompromiss. Den är skön att bära tungt med helt enkelt. Så det gör inget att den väger lite mer än en ultralätt ryggsäck. Så där då, och här har vi då boplatsen, tältet, det som jag bor i under mina äventyr. Det är ett Hilleberg Enan som är ett enpersonstält från Hilleberg i en tunneldesign. Och det som är smidigt med Hilleberg-tälten är att när man reser dem så reser sig innertältet och yttertältet samtidigt, så man slipper sätta upp dem var för sig. En annan väldigt smidig grej är att det är väldigt litet och lätt, få plats i ytterfickan på ryggsäcken så att bara försvinner, man märker knappt att man har det med sig. Tål ganska mycket väder och vind och har ändå god ventilation för att motverka kondens. Så att det tält jag har använt nu i ungefär 1 år och kommer nog använda länge framöver. Ja, sovsäcken då, det är en Thermarest Hyperion 20 och den har en komforttemperatur på 0 grader. Det kan ju bli så kallt i fjällen på sommaren och det är ju oftast där jag är och vandrar, så det gäller att vara förberedd för de temperaturerna helt enkelt. Den blir ungefär så stor som en handboll när man komprimerar ihop den. Det är ju dun i den så att den blir väldigt liten och nätt. Till den så har jag också ett sovsäckslakan från Rab i silke. Det är väldigt smidigt för att det går att tvätta den istället för att tvätta sovsäcken som är ganska svårt. Och så är det lite värme också för det skulle vara kallt. Och båda de här ligger då självklart i en vattentät påse så att de inte blir blöta. Liggunderlaget då är ett Thermarest NeoAir X-Lite NXT, storlek large, för att få lite komfort även om det väger lite mer. Det har ett R-värde på 4,5 så att det klarar hela sommaren och hösten och våren och en bit in på vintern om man vill. Men som sagt, eftersom det kan vara kallt i fjällen så gäller det att vara lite förberedd. Det blir ungefär så här stort när man packar ihop det och väger heller inte så himla mycket. Men det är väldigt skönt att sova på och isolera väldigt bra mot den kalla marken. Så att mycket bra. Sen har vi mitt kök och där har jag som brännare en MSR Pocket Rocket Deluxe. Den här lilla rackaren är väldigt effektiv och väldigt snabb att koka upp vatten. Den har också en liten piezotändare som man bara tänder lågan med. Väldigt snabbt och smidigt. Och det är självklart gas då som jag kör. Och då får man ha med sig lite gas sådär. I övrigt så lägger jag ju alltid en liten sån Trangia-påse för att hålla reda på det. Och det som jag har med är ju en spork att äta med. Lite
diskmedel eller tvål som man kan tvätta olika saker med. Ett litet sånt canister stand som man sätter på gaspatronen så att den håller sig stabil. En liten sån här tamoj, krokodil eller vad det nu kallas. Och sen lite backup tändstickor och tändstål ifall piezotändaren inte skulle fungera. Självklart då i en liten plastpåse så de inte blir blöta. Och sen så har jag en Trangia Hard Anodized aluminium kittel. 1,5 liter som jag kokar vatten i. Och så här blir det när man packar ihop det. Väldigt litet och lätt. Går snabbt att ta fram. Jag brukar ha det i topplocket så att det bara går att plocka fram lätt och smidigt när man ska äta. Och det är nog något jag kommer fortsätta med. Turmat och koka vatten. Det är smidigt, det är gott och det är lätt. Som ni säkert redan har sett så äter jag nästan bara Real turmat. Det är inte för att jag är sponsrad av dem, men jag tycker den är väldigt god och smidig att ha att göra med. Och det är ju frystorkat generellt som går väldigt fort att tillaga. Man kokar bara vatten och häller i, låter det stå några minuter och sen äter man. Och det är det som jag kör på. Det är snabbt och smidigt. I övrigt så har jag ofta med mig lite snacks i form av vasaknäcke, flapjacks, någon form av salami. Och till frukost brukar jag äta gröt, lite kaffe och sen brukar jag ha med lite Resorb också ifall det är väldigt varmt några dagar. Så man får i sig viktiga mineraler och vitaminer. Det här är mina kängor, ett par Lundhags Jaure Mid 2. De är väldigt sköna och är ju en skaldesign från Lundhag så man har lite extra strumpor i dem för att få det lite mjukt. De går att gå med genom myrar och vatten och skogar och allting. Det är bara att gå utan att det blir blött. Och blir det blött så torkar de väldigt fort ändå. Man vaxar in dem eftersom det är läder så att de blir mer vattentäta och sen är det bara att köra länge. Sen har vi då regnkläderna som ska hålla vätan ute när vädret väl brakar loss. Och det gör det, vill jag lova, när man är ute, förr eller senare. Det är Arc'teryx Beta AR jacka och Arc'teryx Beta LT byxor. Det är Gore-Tex i de här, så de är helt vattentäta. Ja, det är väl inte så mycket mer att säga om dem egentligen. Det håller vätan ute och de gör jobbet. Sen har jag lite förstärkningskläder att värma med när det blir väldigt kallt. En fleecetröja från Arc'teryx, en kyanitfleece. Och en dunjacka från Rab, en Mythic Alpine Light Jacket. De är båda väldigt smidiga och att ha med sig och värmer väldigt gott när det behövs. Sen har jag också alltid med mig en drybag med lite andra extra kläder såsom vantar när det blir väldigt kallt. Extra strumpor och ha att byta om till om det blir blött eller bara ha i tältet och så vidare. En mössa. Man vet aldrig när det blir väldigt kallt. Bra att ha med sig. Extra underkläder och extra strumpor. En buff också för att värma sig. Och självklart ett extra underställ att byta om till. Sen har jag ett par tofflor. Det här är ju ett par vanliga foppatofflor som jag har i tältet eller om man ska vada något lurigt vattendrag. De är väldigt smidiga att ha med sig, väldigt sköna att ta på sig efter en lång dag i kängorna. Sen så kommer jag också börja ta med mig en stol på mina vandringar för att kunna sitta ner och luta mig tillbaka. Den väger lite, men det tycker jag är värt för att få lite ryggstöd och kunna slappna av på riktigt. Ja, sen finns det lite andra saker som är bra att ha med sig. Till exempel en fysisk kompass som man måste orientera sig. En riktig kniv, aldrig dåligt att ha med sig. Handduk. En liten kopp för att dricka vatten. Till exempel i varenda bäck man passerar eftersom det går att göra det i fjällen. Vattnet är väldigt gott så ta chansen att prova det. Första hjälpen, väldigt viktigt. Speciellt att ha med sig skavsårstejp, vilket kan vara en livräddare. En powerbank så man inte går tom på ström. Multiverktyg med lite smått och gott.
Och så självklart tandborste och tandkräm. Det måste man göra ute i naturen också. Sen har jag också lite övrig utrustning som jag tänkte visa. Som inte riktigt passar in någon annanstans. Och det är ju till exempel toalettpapper i en plastpåse så att det inte blir blött. Och handsprit. Sen har jag en vattenflaska från Algen. Man behöver ju inte bära med sig så mycket vatten i fjällen. Eftersom man kan dricka de flesta fjällbäckarnas vatten. Men ett tips är ju att rasta och tälta nära en bäck så att man ändå har det när man ska äta och dricka. I fjällen är det ju oftast inte så mycket problem med mygg, men i värsta fall så har jag med mig myggnät och myggspray. Sen har jag lite snören för att fästa extra tältliner, lite plastpåsar för skräp och lite silvertejp för lagning. En fysisk karta är alltid bra att ha om kartapparna inte fungerar. Sen skadar det aldrig att ha lite ordning när man vandrar. Till exempel att ha olika packpåsar i olika färger. Maten packar jag till exempel i en sån här lite genomskinlig påse så man ser vad man vill äta. Kläderna packas i en vattentät påse så att de håller sig torra. Och även elektroniken får en vattentät påse så att den klarar sig. Och ibland också dunjackan. Sådär då, det var lite av min utrustning som jag har använt och kommer att använda. Och jag hoppas ni tyckte det var intressant att titta på. Men om inte annat så ses vi väl i framtiden på en annan plats och en annan tid och ett annat äventyr. Så tills dess, ha det gott!